Hej och välkommen till Öland och Farmak. Här har vi Visura pump. Vi tycker om att bygga. Vi bygger halva året och sen är vi växtodlare och kör maskin halva året. Så allting, alla hallar och sådana grejer har vi byggt själva. Det började med att vi byggde ut vår verkstad som var för trångbord. Och vi dubblerade den till 600 kvadrat. Och då fick vi inte plats med våra maskiner och var vi tvungna att bygga ut vår maskinhall 40 meter. Jag har ju kört Fent sen slutade skolan 2006, så har jag bara jobbat med Fent innan. Fram till förra året och bara några anställda ville testa case och de har väl sett fina ut och sådär, så vi testade, så köpte vi 3 stycken Optum och en Puma. Så jag är inte van än. Men vi får se, det är ett prov, så nu har vi 4 case och 4 Fenta och en Klas. Vi kör nog ändå en 1500-2000 timmar per traktor. Så hyr vi även in från samarbetspartner traktorer under skördarna och sånt. Så får vi se om vi fortsätter med case eller om det blir Fent igen eller något annat. Nej, så har vi Joel 2 dagar i veckan, 1 till 2 dagar i veckan under säsong, så vi hyr in en mekaniker som kommer hit och hjälper oss med vissa grejer. Annars gör vi mycket. All service och underhåll gör vi själva i egen regi. Och det är viktigt för chaufförerna att de servar sina egna maskiner och det, så de vet ju oftast vad som händer och hur det fungerar och hur det ska låta när det fungerar och inte fungerar. Om det händer någonting ute i fält sen, så har de stått i lugn och ro i verkstaden och lärt sig hur det fungerar. Där var en rejäl rörtång då. Jajamän. Var det den ni köpt? Ja. Satan. Den är tung då. Ja, den fick ju bli aluminium. Den vanliga skulle väga 14-15 kilo. Hur satan. Det är bra. Ja, det var bra. Idag är vi på Kalmarsidan och räfsar sten innan stensomläggning till stärkelsepotater. Vi har här våran lite egenkonstruerade stenräfsa. Vår tanke var att vi ville komma undan och ha en behållare och tömma, utan vi ville kunna fylla en hel vagn i ett svep. Och vi ville kunna göra alltihopa, både räfsning och plockning, med en och samma traktor. Så då blev lösningen så här. Så i fronten har vi räfsan då som är närmare 8 meter bred arbetsbredd, som är hydrauldriven, som drivs av traktorns egen hydraulik. Och sen bak så har vi en Turbo TS 1500 med mattor i då som plockar upp och sållar bort jorden och sen åker upp i lastelevatorn och hamnar i vagnen. Ett ganska effektivt system, och vi får bort ganska mycket sten. Ljusöppning, jag tror det är 32-delning på tiderna i mattorna på plockan, så den tar ganska väl, gör den. Det här är vår standrensare som vi kör med på Böda Sands camping. Där sköter vi stranden 50 dagar i sträck under sommaren. Så varje morgon vid 5 är det en person som kör och strandrensar stranden från skräp och tång och som har blåst upp. Och då kör de och sållar sanden genom den här på den 1 kilometer långa stranden. Och sen längst bak fäller vi ner så vi får manchestermönster på stranden med dem. Det är en väldigt omtyckt maskin för alla de som har tid av semester på sommaren och är på norra Öland. Det var jävligt nära porten här, kan jag ta. Ja, men det såg jag i kameran. Ja. Men framskärmen på traktorn ju. Vad ska jag göra med den? Nej, inte du, men Joel kanske. Här har vi Visura pump. Utrustning från skickat. Tjena. Hej och välkommen. Tjena. Här kommer jag med en dum Visura. Ja, jag har plockat upp pumpen och det. Börjat att kolla på det. Fick grejerna igår. Får vi kika på det? Ja, absolut.
Jaha, så detta är pumpen du ska sätta på tunnan? Absolut tänkte vi göra det. Ja. Så den här enheten sätter vi väl på tunnan då. Och sen någon hållare till dunken tänkte vi. Och så ska den röret i där och sen suger man upp det efterhand då. Precis. Vi brukar ju köra 2 liter per hektar. Så oavsett vilken giva du har av gödsel så är det 2 liter visura. Alltid rak giva, ja. Och sen mylla ordentligt efteråt. Precis. Och den fanns i större förpackningar med. Den finns ju med i 50 liters fat. Ja. Och det passar ofta bra för då har man det sittande på tunnan här. Ja. Och så kan man bara fylla på det fatet. Ja, precis. Så det brukar funka rätt smidigt. Annars är det en sån dunk på 5 hektar då ju. Ja, precis. 10 liter på 5 hektar, ja. Precis. Och det gör det är ju att det hämmar bakterier i marken som omvandlar kvävet från ammonium till nitrat. Ja. Och på så vis så håller vi kvar kvävet längre som ammoniumkväve. Absolut. Och det har ju visat sig att det funkar jättebra i majs och även potatis. Ja, majsen blir det stora för oss att testa i. Ja, precis. Så det ska bli jättespännande. Så jag tänkte att vi skulle spruta ut på en del med självgående sprutan. Och sen att vi myllar en del med tunnan och testar. Ja. Så vi gör både och. Därför vi har en del som det inte ska köras flytgödsel på utan vi kör fastgödsel bara. Just det. Hönsgödsel. Ja. Så där kör vi med sprutan. Ja, och då kan du spruta ut det före eller efter gödselspridningen. Ja, precis. Och sen så myllas det ju ner ihop med gödseln där. Ja. Så kommer det dit det ska. Precis. Och då kör man 200-300 liter vatten. Ja, precis. Gärna precis. Det. Så funkar det bäst. Absolut. Jag pratade med en kund igår som körde till potatis. Jaha. Han testat innan som han satt och sprutade ut innan jordbearbetning igår. Ja. Med sin egen spruta. Ja. Och det hade funkat bra där? Ja, han var nöjd. Och sen har han ju sett försöken när jag gjort på stärkelsen då. Ja, så att det ska bli jättespännande. Absolut. Om man kör växande gröda och vill testa lite. Ja. Då kan du med köra, då kör du ju, vad kör ni, en 20 ton eller sånt, max 15-20 ton. 15-20 ton. Ja. Och sen då doserar man ju i visura kanske 1,5 till 2 liter. Ja, precis. I och med att vi myllar lite med rampen så får vi lite myllning men inte på samma sätt. Ja, det är bra. Det kommer ner lite. Det behöver få jordkontakt. Liksom. Ja, det behöver det få. Det behöver det få. Men sen när det regnar och så hjälper det till och sådär. Så precis. Ja. Absolut. Ja, men det blir spännande att se det här. Ja. Det verkar inte vara så avancerat. Nej, du är teknisk. Det här. Så precis. Det ska vi nog lösa. Det tror jag ju. Precis. Och vi ska se till att få igång det här och börja köra och mylla. Ja. Sura. Vi har ett par kunder som vill testa det. Ja. Och lite på vårt eget också ska vi göra. Ja, men det låter vi lägger några försök. Och sen kör vi duromajs. Ja, absolut. Det ska bli intressant. Ja. Så det är. Med tanke på hur mycket hönsgärs vi har här. Precis. Vårt område. Och då får man en extra möjlighet att komma åt den här ogräset som är absolut. stigande problem här. Ja. Så kör vi det och testar det och utvärderar det sen. Ja, men det låter jättebra. Absolut. Kul. Tack för idag. Så hörs vi under säsongen. Ja, det är bra. Det var. Hej. Så vi såg ju mellan 1700 och 2000 hektar majs på entreprenad och mellan 600 och 1000 hektar raps om året på entreprenad ute hos kunder då, beroende på årsmånen. Men då har vi alltid utsäde och vi kör en helhetsaffär så då har vi alltid utsäde med oss och gödning och så till kunden så de betalar bara för fröet och då vill man ju testa sorter på sin egen mark innan man börjar sälja sorterna då. Nu ska vi köra gödning åt en av våra kunder. Första givan på vall ska vi köra på en sen vall som har varit blöt. Annars har vi kört den andra för 2 veckor sedan. Ja, då tar jag en säck på varje sida. Tillför bara fram där så. Så då åker vi. Kör vi första giva på vallen med kväve. N27,4 kör vi då. Hos en del kunder delar vi vallgivan i 2 gånger. Så kör vi 100 kilo varan, cirka 30 kilo kväve nu första gången tidigt. Det mesta är redan kört men det här är en blöt mark så den har fått vänta lite så den har torkat upp. Så det är bland det sista vi kör i första svängen med. Så det är ett rätt så litet företag så det är ändå ett familjeföretag. Vi lever ju med det här hela tiden liksom. Man pratar mycket jobb hemma, eller det är vår hobby och
ja, det är både hobby och företagande liksom. Vi hade aldrig kunnat bygga upp det här om inte båda hade varit intresserade, och våra grabbar är intresserade och alltid varit med som de var små sådär liksom. Så det är familjen införstått med det. Sen har ju alla spelare liksom, Maja sköter ju mycket kontor och sånt som jag har lämnat över till henne, och efter vad vi har växt, och bokföringen, fakturering, sen är hon med och kör skördarna och hjälper till att planera och håller ihop det på det viset. Ja, nu är den hemkommen. Och du byter däck till lantbruksdäck nu då? Ja, vi kan plocka sten och lasta gödsel. Ja. Här är Maja. Hej. Sätter jag dekaler. Nya L90. Jag fick den häromdagen. Skärper upp den. Den här ska ju gå för gödselekipaget då. Lasta fastgödsel, hönsgödsel, kalk. Kul att ni har tittat och att ni är intresserade av att följa oss på Farmak under växtodlingssäsongen 2025 och se vad som händer hos oss. Följer oss på YouTube. Vi ses!